Vi inleder i gammal god stil med femsteget. Härnäst gäller ridån. Grabba tag i tygstycket och ta dig sen över på andra sidan. Paddlarna, snabbhet, balans och lätta fötter. Hängnätet, den här gången med trampolin. Skaffa nätkänning och ta sig till andra sidan. Mycket överkropp i ringgången. Här gäller det att sätta ringarna i pinnarna för att jobba sig förbi hindret. Sen är det dags för väggen som i år är högre än förra säsongen. Och sen börjar slutspurten, laxtrappan, där det gäller att ta sig till den femte våningen. Och sen krävs det ett mindre cirkusnummer för att ställa om till de minst sagt krävande fallande ramarna. Och så slutspurten då, 6 meter upp genom skorstenen för att sen trycka till på knappen och få ta emot publikens jubel.